Nu ska ni få träffa två stycken krutdamer, skulle jag vilja kalla dem. Kristina Palten och Carina Borén. De har liksom tagit det här löparbegreppet morgonrundan lite längre, kan man säga. De bestämde sig nämligen att ta sig från Istanbul till Stockholm genom 3262 kilometers löpning och dessutom några hundra kilometers paddlande. Ni säger väl säkert att det här är otänkbart, men det tycker inte Kristina och Carina. Välkomna hit. Tack så mycket. Carina och Kristina. Så ska det vara. Precis. Kristina, vi kan väl börja med hur vi egentligen hittade er. Ditt namn poppar ju upp när du satte världsrekord i höstas genom att springa 323 kilometer på ett löpband under 48 timmar. Mm. Och det låter ju helt galet. Det är galet. Hur kommer man ens på en sån idé? Ja, det... Jag hade en kollega som skickade mig en lista på alla världsrekord som fanns på löpband. Och då kunde jag liksom inte motstå utmaningen. Utan det lät ju jättespännande att testa. Hur långt kan jag springa? Vad händer? Jag hade sprungit 24 timmar som längst och jag visste ju inte. Vad händer efter 24 timmar? Och det var jag ju nyfiken på. Men bara 24 timmar, det är ju helt galet. Ja, men det funkar ju. Jag brukar springa 3 mil på löpband och då tycker folk att man är ganska galen. Det är ganska galet också. Det men det är ju ingenting. Vad händer med kroppen då? Och en massa saker. Alltså för det första så blir kroppen otroligt stressad. Så för att ja, den är ju under en väldigt stor belastning. Så att jag kunde inte sova på en vecka efteråt. Och det kan ju tyckas lite märkligt. När jag inte har sovit på 48 timmar, jag inte kunde sova en vecka till. Sen fick jag ju ont naturligtvis. Och så. Men jag ska säga, den fysiska smärtan är ju ändå inte så... Den går ju över. Och den psykologiska vinsten i att faktiskt klara av en sån grej är så otroligt mycket mer värd. Att bara känna... Oj, jösses, det går ju faktiskt. Och vad är då mer möjligt? Kan jag göra det här? Då kan jag göra vad som helst. Har du fått mycket uppmärksamhet för det här? Ja, det tycker jag har fått. Mycket mer än vad jag väntade mig. Om vi pratar lite grann om er löparbakgrund. För det är ju inte så att ni har sprungit hela livet. Ni började båda ganska sent. Berätta hur det var för dig, Carina. Ja, jag började springa när jag var 44, 2007. Det är ju helt galet. Jag hade ju sprungit någon gång innan och försökt. Som man brukar göra, man springer och går ut i skogen och... springer järnet och så blir man trött och så vill man inte se ett par löparskor på väldigt länge efter det. Men just 2007 så fick jag gjorde en annan taktik. Jag började springa och började springa väldigt, väldigt lite i taget. Så jag började med att springa en minut och blev jättetrött och sen ökade jag lite igen. Tills jag till sist hade sprungit min första mil på våren 2007. Och det var väl egentligen startpunkten på min löparkarriär kan man säga. Det var då jag fick en kontinuitet i löpningen. Men från att springa en mil till och sen ta det till något sånt extremt som att springa 75 maraton på 75 dagar. Hur kommer man därifrån? Ja, man ökar. Så från den här milen så ökade jag till att jag sprang 2 senare än mitt första maraton. Och efter det så började jag springa ultra. Och ultra är det när man springer längre än ett maraton. Du var ju rökare förut också. Jag rökte 16 år. Det är ju helt otroligt. Men jag slutade när jag var 30 då. Så att... Du har verkligen ändrat om ditt liv. Det kan man säga. Kan man säga. Ja. Hur började det för dig då, Kristina, det här löpningen och intresset för det? Det började med en kompis som utmanade mig på tjejmilen. Och då tänkte jag, men en utmaning kan jag ju inte säga nej till. Men en mil, det lät ju otroligt långt. Jag tänkte, jag kommer att springa och räkna träd och få blåsa på fötterna. Och... usch. Men så sprang jag den milen och upptäckte, ja men det gick ju ganska bra. Och jag kan nog springa lite längre, kom tanken då. Så dagen efter var jag faktiskt ute och sprang 15 kilometer. Och då upptäckte jag att... Dagen efter tjejmilen? Ja, bara för skojs skull. Se vad som hände. Och då fick jag riktigt så här brännande träningsverk i badmusklerna. Men sen har det blivit så att det har blivit längre och längre och längre. Och så småningom har det blivit riktigt långt då. Ja, det får man väl säga. Hur kom ni på det här projektet egentligen? Istanbul till Stockholm? Ja, vi har ju, för det första då så har vi vänner som har gjort liknande saker, som har sprungit över USA och från Portugal och hem och så. Och sen gjorde Kristina en löpning 2011 när hon skulle åka springa och hälsa på en kompis i Trondheim. Mm. Så du visste ju att det var möjligt. Ja, så jag tänkte jag tar väl löparryggen och springer dit då. Så jag ringa, hallå, kan jag komma förbi på en fika? Jag tänkte springa över till Trondheim. Ja, med 15 dagar, men... Jo, men det gick ju. Och så upptäckte jag att ja, men det var ju inget problem med, jag ska säga, med löpningen i sig. Utan löpningen funkar. Det som var svårt var att hitta logi och hitta, ja, få ett tillräckligt med mat. Sen var det faktiskt rätt ensamt där ute på vägarna. Men samtidigt föddes ju tanken att ja, men skulle jag kunna springa lite längre? Och varför inte riktigt långt? Och om jag vill springa riktigt långt, då finns det ju faktiskt en person som jag verkligen vill ha med mig. Och det är ju Carina. Höll ni sams då under hela den här tiden?
Det är klart att det blir konflikter, det blir det. Men när man är så utlämnad till varandra så måste man lösa konflikten efter vägen. Och de små konflikterna vi hade, de löste vi. Men det var inte så att de var frekventa, det kan jag inte säga. Det hände. Ja, men det är inte så konstigt. Om man tittar på den här kartan till exempel, den här långa, långa vägen ni sprang från Istanbul upp till Finland och sen paddlade ni från Finland till Stockholm. Hur gick det här till? Berätta, hur såg dagarna ut? Hur långt sprang ni per dag och sådär? Ja, alltså det var ett ganska skönt liv tycker jag. Man steg upp på morgonen och så såg till att äta så mycket som det gick. Om det då fanns mat, det var ju inte alltid att vi hade mat. Och så sprang vi. Och sen så började vi hitta någonstans att sova. Och det var ju det som var så skönt, att livet var så enkelt. Vi behöver äta, springa, hitta någonstans tryggt att sova. Och that's it, vi behöver inte göra mer. Ni hade inte planerat i förväg, här ska vi bo? Och nej, vad vi hade gjort, vi hade dragit upp en linje egentligen från Istanbul till Finland. Mm. Och så hade vi sett ungefär vilken sträcka. Vi visste att vi skulle norrut, så det var ju ganska enkelt egentligen. Och sen till varje nytt land som vi kom till så köpte vi kartor. Och sen försökte man ju titta då, liksom, ja men den här gula vägarna, hur stora är de ungefär? Går de att springa på eller behöver vi hålla oss röda vägar? Och, så vi hamnade ju på väldigt mycket vägar som man kanske inte ska springa på. Sexfiliga motorvägar och ut i rena träskmarker och sådana saker. Och för att kartorna stämde inte alltid överens med verkligheten. Så att, men det var så vi gjorde och vi visste ju inte egentligen om vi skulle hitta mat och om vi skulle hitta någonstans att bo. Och det är ju det som är en del av äventyret, att inte veta vad som finns bakom nästa krök. Att inte ha koll. Ja. Ofta när folk gör såna här äventyr så brukar de ha med sig en följebil som kör all packning och sådär. Men ni tog hand om packningen själv i den här vagnen? Det stämmer. Mm. När drog vi framför oss? Hur bestämde ni vem som skulle dra vagnen? Vi turade om. Ja. Och skorna som ni hade när ni sprang, de blev ganska nötta, va? Ja, det blev de. Vi var ju optimister. Vi tänkte att ett par skor de håller 150 mil och det är 300 mil hem ungefär. Så vi tar två par var. Och så körde vi på det. Så, men det var ganska tunt när vi kom fram. Och de slet ni ut helt enkelt? Ja, det gjorde vi. Hur mår kroppen egentligen, undrar jag? När man springer ett maraton har man ju otroligt ont i kroppen efteråt. Man är ju så mör så... Det är ju inte så att man kom på tanken att springa ett nytt maraton nästa dag, känner jag. Men ni sprang alltså i princip ett maraton varje dag i 75 dagar. Ja, upp till Tallinn. Mm. Gick ni inte sönder? Jag gick sönder, gjorde jag, under turen. Så att, och det löste vi med att vi köpte en cykel som jag satt på under en period. Och sen kom jag tillbaka till löpningen. Men annars så är det ju så att när man springer, och man springer ett maraton hemma, så springer det på ett annat sätt. Vi hade ju en hel dag på oss och vi hade inga arbeten som vi behövde gå till, utan det här var vårt dagsarbete. Att vi skulle ta oss den här sträckan till nästa ställe där vi skulle bo då på natten. Så att det blir en liten annan typ av löpning än när man går ut och springer ett maraton. Men grejen är att kroppen börjar fungera på ett annat sätt också. Efter ett antal dagar så får man inte träningsvärk längre, utan... Eller för min del så funkar allting riktigt bra. Jag fick inte en enda blåsa under vägen faktiskt. Utan kroppen blir bara hård. Och så sen så malar man på. Man är lite stel första kilometern på morgonen. Men inte mer än det. Men det sägs ju att det inte är hälsosamt för kroppen att springa så här långa distanser som ni springer. Jag skulle säga att det är hälsosamt att sitta still. Att det inte är hälsosamt att sitta still. Nej, men det har du ju för sig rätt i. Men det finns ju mellanting. Ja, det kanske gör. Men varför ta dem? Men jag förstår att ni ser ju inte bara på det här som en fysisk utmaning. Det handlar ju om andra saker för er också. Berätta. Väldigt mycket. Och det blev vi ju medvetna om först när vi kom hem egentligen. Vad som hade hänt med oss själva. För det hände ju rätt mycket längs vägen. Sen var det var ett sätt att upptäcka världen också. Att springa genom länder som vi inte hade sett förut. Och upptäcka, ja men, hur har människor det där? Hur funkar det? Och det vi upptäckte var ju att hela världen var snäll med oss. Det var ingen som ville oss någonting ont, utan alla tog hand om oss. Vi fick bo hemma hos folk och polisen hjälpte oss att hitta ställen att sova på. Oj! Ja, det fattar ju inte vi riktigt, det var på turkiska. Men sen när vi kom hem så upptäckte vi att det hade hänt väldigt mycket med oss själva. Och det var väl den mest spännande resan egentligen. Vad hade hänt? Ja, man växer ju som människa otroligt mycket. För min del så har min självkänsla ökat enormt mycket. Och det är på grund av att man känner sig så kapabel. Att man vet att man klarar av saker och ting. Och att man har en förmåga, en inneboende förmåga och styrka som man kanske inte visste att man hade innan man gav sig iväg. Både för att klara den fysiska utmaningen, men också för att klara den mentala utmaningen.
Och det har gjort att jag har förändrats i grunden som människa efter det här. Till det bättre då, antar jag? Absolut, till det bättre. Hur är det för dig då, Kristina? För mig var det lite annorlunda. Och det var att i min värld så hade jag förmodligen aldrig fått vara starkare än någon annan. För att det var fel eller fult. Och när Carina gick sönder så fick jag placeboont i min fot och trodde att jag också var dålig. Men det visade sig att det var jag ju inte alls. Och det var lite jobbigt att inse att jag var så pass stark som jag var. Så i 3 dagar gick jag omkring där och funderade hur ska jag säga det här? Men jag var tyst och jag kunde inte säga någonting. Men till slut så fick jag lov att säga att jag är ledsen Carina, men det här är inte tillräcklig utmaning för mig. Jag behöver springa lite mer för jag vill att det ska vara svårare. Så där fick jag ju till slut ändå säga okej, jag är så här stark. Och visa det också och använda det. Och det har inneburit att när jag kommer hem så kan jag också vara stark i andra situationer. Bland annat vunnit löptävlingar, sätta världsrekord och så vidare. Så att jag hade begränsat mig omedvetet. Och nu fick jag hitta... Släppte du ut all kapacitet på något sätt? Jo, och det är jätteskönt. Har ni några nya projekt på gång? Jag menar, det är svårt att hitta ett nytt projekt efter man har gjort något som ni har gjort. Mm. Vi gjorde ju ett projekt i våras när vi paddlade från Stockholm till Göteborg i februari. Så det var ju det projektet som vi gjorde efter löpningen så att säga. Vi skulle ner och föreläsa på en mässa i Göteborg och så funderade på hur vi skulle ta oss dit och tyckte det var lite tråkigt att åka tåg. Så vi paddlade ner istället. Det är varmt och skönt i februari. Ja, det var varmt och skönt och då tältade vi mycket och sådär. Men just nu så har vi inga direkt gemensamma planer, det har vi inte. Så att man behöver landa lite grann i det man har gjort och så innan man kommer på nya saker. Men det känns som att man suger börjar komma tillbaka efter en ny utmaning. Jag har en fundering och det är att springa genom Iran. Det skulle vara väldigt roligt tycker jag. Och grejen skulle ju vara att göra det som ensam kvinna. Och det, orsaken till det är att vi märkte att världen var ju väldigt snäll med oss. Och jag ska säga, jag gillar att slå hål på fördomar. Och jag har ju en fördom naturligt, eller mot en islamsk stat. Och att vara kvinna där. Och det skulle vara väldigt spännande att springa därigenom och se hur det är. Dels för att jag har hört att det är fantastiskt vacker natur. Men även för att jag har hört att det är väldigt trevliga människor. Och så är ju drömmen då naturligtvis att skriva en bok om det hela. Såklart. Ja, det så just nu håller jag på att öva mig också med att skriva en annan bok då. Hörrni, vad spännande och inspirerande att ha er här. Och lycka till med kommande projekt också. Ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack.